Men det måste ändå bli Guldbaggegalan. Just det. Mm. Och dit skickade vi våra ohängda praktikanter när den gick av stapeln här för några veckor sedan. Mm. Vi kollar lite snabbt hur det gick för dem. Another Compton, another crazy ass nigga. For punks I smoke, yo, my rap gets bigger. I'm a bad motherfucker and you know this. But the pussy ass niggas won't show this. Vad har hänt efter katta i citroner? Oj, oj, oj. Alla löskukar i min byrålåda. Ser du nu en riktig stjärna? Nu är ingen avdankad PS-kodis. Alltså, nu har du blivit lite mer känd än vad du var tidigare ikväll. Jaffe, jag trodde du sa att du ville ha en smäll. Vad var det då? Vad sa du nu? Ännu drygare! Vad var det du sa? Vad var det du sa? Ändå hur det känns att spela 13-åring när du bara är 20. Eller när du är 20. Hej, Rickson. Som jag. Ja, när jag spelade Hippopora så var jag 15 och fyllde 16. Så vad menar du liksom? Ja, okej. Vi tänkte så här. Bye. Vad var det för företag som går omkring och jävlas? Det var jämnt. Vad trevligt att träffa. Hoppas ni överlever kvällen. Detsamma. Och med de orden slutar vi här från Cirkus och Guldbaggegalan 2007. Alltså jag vet inte om vi kan ha kvar de där grabbarna, men jag skickar ut dem där med mikrofon och kameran. De kommer tillbaka, så det är liksom aldrig någon riktig substans i det här avsnittet, utan det blir bara en massa konstiga klipp. Ja. Och de blir utskällda och utkastade. Och de tar sig in på olika ställen. De blir utskällda Martin Björk faktiskt här en vecka när de var på Frågola-inspelningen. Nej då, vad sa han? De hade sagt att de bara skulle ställa 3 frågor och de hade 15 frågor på ett papper. Mm, det tycker jag var ogivmilt av honom att inte bjuda på det. Ja, lite och prata med Martin. Ja, det får jag sen göra det. Ta han lite hört att man måste vara snäll åt 17-åriga praktikanter. Ja.